restaurering eller nybygge på Hisingen. Hur ser du på den här frågan just nu? Ja, så det kan bli svårt att finansiera det här bygget kan jag tänka mig. Men jag har tänkt igenom det här lite grann och jag har lite idéer om vad som skulle kunna vara möjligt. Om man förenar lite förströelse med arenafotboll då, tänkte jag. Jaha, förströelse. Skulle kunna bli lite mer konkret där? Ja, jag har tänkt tre olika linjer här då. Man skulle kunna göra om hela liksom Rambergsvallen till ett lek- och busland. Vi ser ju det på Backaplan och Poppis det och hur mycket familjer och ungar som är där och de som håller i den verksamheten. De täljer ju guld nu för tiden då, va? Något sånt skulle vi kunna göra på Rambergsvallen. Eller så skulle man kunna göra ett sommarland på Rambergsvallen. Typ jag har pratat med Bert Karlsson och han tror på den idén också. Men det som jag tror kanske är mest rimligt utav de här tre alternativen som jag har tagit fram då när jag har skissat då på min kammare, så är det kanske ett äventyrsland då med vallgrav där vi kan ha lite fiske i och så. Ja, det låter ju intressant, men fotbollen bör vara i fokus. Finns det inte risk för att det blir ja. Det andra tar över handen, tänkte du, va? Ja, precis. Nej, det tror inte jag, för Häcken kommer ju vara ganska dominanta här nu några år, va? Så att då blir det rubriker och lite sånt där och media bevakning på fotbollen, det tror jag fortfarande. Men jag tror liksom för att finansiera hela det här bygget så får man nog satsa lite brett och göra det lite mer folkligt och dra med sig lite folk ifrån förorterna, Järebacka och de här medelklassgettorna där liksom, när de ska dra med sina ungar på sån där förströelse då, tänkte jag. Men det var för inte så länge sedan så gjorde Länsstyrelsen tillsyn på de här lek- och buslanden och hittade stora brister i säkerheten. Hur hanterar man en sån sak till exempel? Ja, också tänk på det, men det är klart man måste bygga efter normer och sånt där som gäller, va? Och sen får man ju ha publik, eller då får man ha också bemannat, ordentligt bemannat. Så att det inte händer såna här olyckor och tillbud och sånt skit då, va? Vallgravar säger du? Det tror jag mest på, att man kanske kan ha lite vilt tema där och ha lite öring och sånt implanterat i vallgravarna. Kan man göra vallgrav där i där löparbanan går idag, det kan man gräva ut och göra vallgrav då. Så tänkte jag, kan man ha lite fiske också då? Så kan man fiska där också då, va? Tänkte jag. Annars är ju vallgravar främst någonting jag förknippar med Sydamerika. Jag tänker på Rio de Janeiro, Maracanã-stadion och sådär. Fungerar en sån lösning på Hisingen? Jo, men då är det inte för skydd för spelarna på banan och publiktrycket och så, utan då är det för fiskets skull, tänkte jag. Annars spelar det ingen roll, va? Om vi tittar på situationen i Göteborg, den är inte helt politisk enkel, det här med att avsätta pengar för Hisingen och BK Häcken. Jag vet det, och det är sossarna, Anneli Hultén och Anna där också, Anna. Och tycker det är så tråkigt, va? Men däremot tycker jag Moderaterna är väldigt bra. Ja, det är Jonas Ransgård som du vill samla. Det är den bästa utav dem allihopa. Jonas är bäst. Så att jag har varit sosse flera år tidigare, men det är jag inte längre. Jag håller på Ransgård. Ja. Han är den enda vitala kraften på Hisingen numera. Det är vår räddning, kan man säga. Det är Jonas Ransgård. Det har ju hamnat i en situation här där BK Häcken tillhör toppskiktet i Allsvenskan, men kan komma att sakna en arena. Men du menar att man måste tänka bredare än vad framförallt Socialdemokraterna gör just nu i den här frågan?